Svenska Dagbladets bragguld. Och hur var det här att kliva fram och förklara som var en bragguld? Det var nervöst men kul. Det är min första gång som jag gör det här, så att lite fjärilar i magen hela morgon och förmiddagen under mötet, men det är ett kul besked man kommer med. Det är ett glädjebesked, så att det är så jag ser det. Visa upp fusklapparna här. Ja, det måste vi visa upp i kameran här. Här har vi då, ja, för explosiv viljekraft, dubbla världsrekord och en historisk guldkavalkad. Sara Sjöström, var det ett svårt beslut där, eller hur gick diskussionerna egentligen? Alltså det var egentligen inget svårt beslut när vi väl diskuterade olika kandidater mot varandra. I början så börjar man ju med att gå en runda. Alla får plädera och komma med olika kandidater som de vill föra fram. Många har ju 4, 5, 6, 7 kandidater från början. Sen går vi ner, kokar ner det här till 2, 3 kandidater på slutet. Och när vi väl stod mellan några kandidater kvar, då var Sara ett enigt beslut. Det var enhälligt, väldigt. Hon var starkast i år. Hur länge håller ett sånt här möte på? Vi höll på i närmare 2 timmar från början till slut. Man vill ju veta vilka som var de andra kandidaterna här som var med och slogs om det. Är det någonting du kan avslöja? Ja, jag kan ju säga vilka som var med från början. Det var de väntade. Det var U21-landslaget, Zlatan Ibrahimovic, Charlotte Kalla, Jenny Johansson mot Sara Sjöström. Alla de andra var ju starka kandidater, men vi ska ju vårt uppdrag är ju att väga dem här mot varandra, och då tyckte vi att Sara har gjort årets idrottsbragd. Många just nu som gläds med Sara Sjöström såklart, och så har vi den andra sidan, de som tycker att men priset borde hamnat någon annanstans. Vad svarar man till dem? Till exempel, det är många fotbollskillar som hade velat se det till U21-gänget såklart. Självklart, alltså, de har gjort en fantastisk bragd. Det går inte att ta ifrån dem den prestation de har gjort. Det här är ett pris som vi utser, deras prestation finns kvar. Jag tycker jag följde U21 i somras, det var en helt fantastisk resa de har gjort. Hela vägen från kvalet, playoff, uträknar hela vägen, vinner EM-guld och hyllas i Kungsan. Får hoppas på Gärningpriset i så fall, som kommer om en månad ungefär, drygt. Exakt, det finns fler priser att vinna också. Till sist bara här, vi såg Sara Sjöström i liveintervju och ser på Svenska Dagbladet, fick en flaska skumpa, sa att hon skulle öppna den redan ikväll och fira, men det börjar med tävling här nere i Israel snart. Borde vi vara oroliga där eller? Nej, det tror jag inte. Jag tror hon är måttlig med firandet, och om jag känner henne rätt så kommer hon hem från Israel med ett par nya guld, säkert kanske något världsrekord också.